Tjena, jag heter Alexander Karlsson, kommer från Cresto Group och idag ska vi prata lite grann om säkert arbete på tak med personligt fallskydd. Så det vi ska göra nu då, vi ska upp på ett tak som är relativt låglutande så det är inte så brant vinkel och inte så stor halkrisk idag. Vi har tagit fram ett Worker Roofer Kit som vi kommer att använda här uppe. Innan arbetet börjar nu så har vi såklart gjort en riskanalys som räddningsplan. Jag kör min digital i telefonen, vilket funkar bra. Och nere på gården så har vi gjort en avspärrning så att vi inte får in obehöriga i arbetsområdet. Så då är vi här, då ska vi ta och klä på oss lite utrustning och det gör vi här på en säker plats så att vi inte behöver göra det i en utsatt miljö. Öppnar väskan så har vi först och främst våran sele. Den kommer jag visa er hur man tar på er. Och en taklina som vi ska använda för arbetet idag. Och sist men inte minst en förankringssling. Så när vi får fram våran sele så är det enklast att försöka hitta den här ryggpunkten och se så att selen hänger ut rakt och snyggt. Slänga på sig den som en väst och känna att man får banden rakt och prydligt på kroppen. Och spänna in den här. Nu ska vi ju självklart ha benen på oss också. Då lossar vi ett i taget istället för att göra båda samtidigt och riskerar att vi trasslar upp det och blandar ihop dem. Känns att den ligger jämnt runt låret. I värsta fall tvinna upp det. Spänn åt till ungefär en platt hand men inte en knuten näve emellan. Och repetera på andra sidan såklart. Det vi har på oss nu är en ganska enkel fallskyddssele. Och vi har en förankringspunkt i bröstet som vi kommer att använda. Den består av 2 stycken tygloopar. Båda de ska vara aktiverade i karbinen för att det ska bli en komplett förankringspunkt i selen. Så då kommer vi upp i luckan. Det första jag ska göra det är ju att titta lite grann vart jag ska vara och arbeta någonstans. Sen vill jag ju såklart välja en förankringspunkt som funkar för det ändamålet. Det jag vill veta det är att jag har en bra hållfasthet på förankringspunkten. Jag vill veta att jag har rätt riktning dit jag ska vara och arbeta. Och att jag är lite noggrann med vassa kanter. Då måste jag skydda repet eller slinga på något sätt. Yes, kommer vi upp här så ser vi lite grann runt omkring vad vi har för förankringsmöjligheter. Avluftningsrör, nej, de är oftast inte speciellt hållfasta. En lång gångbrygga med många infästningar i taket och den ser ut att sitta väldigt bra och taket är friskt och fint också. Jag har inte sett några skador på vinden liknande. Murstocken som ni har uppe i hörnet här också, ett jättebra alternativ om jag hade haft ett rep eller en längre slinga till att bygga runt den. Då är det också en solid ankarpunkt. Då har vi gjort ett val här. Vi kör den här gångbryggan som förankringspunkt. Jag lägger slingan under, eller över under, och kopplar i den i karbinen så att jag ser till att båda looparna är där. Så kan jag känna så att jag inte har några vassa kanter som påverkar materialet. Del 2, det är den som ska sitta i mig. Den ska sitta genom båda tyglooparna, precis som vi pratade om tidigare. Och repet ska vi ha ut så att vi har en lagom arbetslängd. Och se till så att vi kan komma dit vi ska göra. Har ni coilat det så trassla upp det lite grann. Och gör ingenting om det faller ner och får hela längden ute. Så ser vi att det inte är några knutar eller någonting på också. Den här utrustningen fungerar så att den är mer eller mindre automatisk så länge vi har gravitationen i rätt riktning och vi följer med linan. Skulle vi nu passera 90 grader här, ja men då stannar den och låser. Så det får ni gärna funktionstesta, men det ska inte hänga och dingla i den. Användningsområdet här nu, det är ju egentligen så mycket som möjligt rakt ifrån förankringspunkten och neråt. Och så nära kanten jag behöver komma. Till exempel vid snöskottning, jag kan stå här och skyffla ut det sista. Det jag vill tänka på är att jag inte går för långt i sidled. För så fort jag kliver hitåt så kommer jag ramla över kanten. Nej, jag kommer inte ramla över kanten. Men om jag ramlar över kanten så kommer jag gunga tillbaka till lodrätt läge med min förankringspunkt. Nu använder vi ett ganska enkelt system för att ta oss ner till en arbetsplats ute på taket här. Skulle det varit att arbetsplatsen är på andra sidan och jag måste förflytta mig på fastigheten, ja men då måste jag tänka lite grann på att jag har ett verktyg som jag kan förflytta mig med där det finns risk för fall. Och det är ett par dubbla falldämparlinor så att vi kan koppla och kroka in oss på vägen hela tiden. Så då har vi egentligen gått igenom grunderna för ett säkert arbete på ett relativt platt tak. Skulle nu det här taket varit lite brantare, ja men då får vi börja tänka på de här gyllene 2 systemen. Att vi har ett primärt system som vi kan belasta och ett sekundärt som fungerar som vårt fallskydd. Det kommer vi gå igenom i flera instruktionsfirmor som kommer. Det var allt för den här gången. Kom ihåg där ute, jobba säkert och håll er på rätt sida.